Hej och varmt välkomna ska ni vara till O-ringen TV. Nu står vi här ute i Lunsen igen tillsammans med Janne Troeng och då vet ni vad som händer. Det är Lär dig orientera i Lunsen tillsammans med Janne Troeng. Tjena Janne! Tjena, tjena! Kul att ha dig tillbaks. Tackar! Vad är det vi ska kolla på för sträcka idag? Idag så har vi en sträcka som jag skulle säga är någonstans, kanske typisk för DH 45-50 någonstans. Blå svart svårighet. Ska vi ta och kika på den? Ja, det kan vi göra. Jag tycker man kan bryta upp den här sträckan i 3-4 delar ungefär. Den första delen här, det handlar om att ta sig upp på den här längsgående åsen. Det är i och för sig bara en höjdkurva upp, men jag räknar ändå med att den kommer att vara ganska tydlig och att man ser de här gula höjderna uppe på den åsen då. Men jag skulle ändå vilja ha den här stora stenen på slutet av åsen så jag vet att nu är jag exakt här innan jag kommer till nästa del av sträckan eller de detaljer som jag vill ha. Det är liksom nyckeln här tycker jag. Den här höjden, gula höjden med punkthöjden och branterna som kommer sen. De vill jag sätta och då vet jag liksom hur jag ska ta sista delen av sträckan här som kanske är den svåraste. Även om man är i den blåa mossen här så vill jag veta exakt var jag kommer upp och framförallt att jag kan se de här två gula höjderna på slutet. Får jag dem då skulle jag säga då är det nog nästan 10 av 10 på att jag tar stenen direkt där. Ja, det låter som en kul utmaning. Vi har kontrollen precis bakom kameran här nu så jag tycker att du bara tar på dig GoPron. Yes. Och så sticker du iväg. Jag sätter den under press här. Nu ska vi se. Sådär. Då kör vi då. Sitter den bra eller? Ja, det ser fint ut. Ja. Går jag ut i den här långsmala myren, lämnar det här nu. Och sen ska jag söka det här ganska stora åspartiet. Som sagt, det är bara en höjdkurva upp för att ta sig upp på den här, men det är ändå ganska tydligt i och med att här är den här fina öppna terrängen som jag är uppe i nu. Nu ska jag säga att jag har inte helt full koll på exakt var jag är någonstans nu, men jag försöker läsa in mig och se de här gula höjderna. Och sen vill jag ha den stora stenen nere till vänster. Här ser jag att jag har en avlång gul höjd till höger om här. Så nu har jag koll på var jag är någonstans. Har vi en sten. Så nu ska stora stenen komma ner till vänster snart här. Och det här är ju riktigt schysst att ligga och glida här. Där har vi stora stenen. Tydlig. Och det här är ju skönt i Lunsen. Jag vet exakt var jag är någonstans. Jag ska ner för den här lilla åsen. Det blir direkt lite murrigare skog skulle man kunna säga. Och nu är jag alltså på jakt efter den här gula tydliga höjden som har en punkthöjd uppe på sig också. Punkthöjden och stenen. Nu ska jag sätta den här. Här kommer den, öppnar upp sig. Fint. Ja, lite mellansnack här då. Hur går det för dig, Janne? Det går bra.
som vanligt i Lunsen. Nej, men jag tycker att det har varit ganska lätt hit fram i och med att man ska hålla sig uppe på den här åsen. Ganska lätt att hålla sig kvar på den. Den här gula höjden är vi på nu, väldigt tydlig. Och här är det som att man kan välja lite grann. Det finns faktiskt ett annat vägval än rakt på som jag nästan alltid springer då. Och det är ju att hålla sig längs den här, fortsätta på höjdpartiet här och runda lite grann till höger. Men jag kommer inte att göra det, det är lite längre. Men vill man vara säker och få lite finare stråk och kunna springa på fort, ja men då kanske man kan göra det. Men jag tror man kan springa på fort rakt på också. Ja, då vet du vad du ska göra. Jajamän. Bara kör på. Japp, då kör vi. Ja. Nu kommer vi ner i en typisk Lunsenmyr. Ganska lättsprungen ändå. Lite gräs på botten, men fint. Här ser vi de här tydliga 2 branterna. Ska jag vika upp lite vänster här. Nu kommer den här sträckan, eller delen på sträckan där det gäller att hålla i. Innan jag fått syn på den här gula höjden så har jag lite respekt för den här delen. Uppe på fastlandet här. Här gäller det att vara riktigt noggrann med riktning, kolla långt fram. Där framme ser jag att det öppnar upp sig. Nu kan jag se gula höjden ganska tydligt här. Det var lite tydligare än jag hade trott faktiskt. Skönt. Så nu är det sista fingiret här. Ska jag ta nästa gula höjd också. Och sen där bakom ska vi ha stenen. Det var lite mer diffus den höjden. Den där är den här som man ser här till vänster. Spik. Ja, Janne, det där gick ju kanonbra. Spik som vanligt. Jajamän, jag tror inte det blev så många extra meter heller mot strecket. Nej, det, det är ju viktigt här i Lunsen att försöka minimera. Det är det, absolut. Ja, sammanfatta sträckan lite. Vad var det viktiga här nu då? Första upp på den här åsen, hitta fina stråk, se till så jag ser stora stenen. Det ska inte vara några stora problem om man har rätt riktning från början. Sen få gula höjden och branten och sen sista biten in här. Mossarna är inte så där jättetydliga var de börjar och slutar, så jag kollar hellre på de gula höjderna och försöker hitta dem. Gå på riktning, få höjderna. Sen ser jag att det är myr runt omkring, men lite odistinkta kanter på dem. Men en bra sträcka tycker jag. Ja, fint och tydligt uppe på höjderna, men även bra att springa i mossarna. Ja, men det här var ju alltså, man kan glida fram och ha trevligt och ha fin orientering här. Jättebra sträcka. Fin träning. Ja, men då vill jag bara tacka för den här veckan. Det har varit trevligt att ha dig med igen, Janne. Tack så mycket själv. Och så får jag tacka er där ute för att ni tittat. Glöm inte att klicka på den här lilla följknappen där nere så ni inte missar nästa vecka då vi ses igen. Ha det gött! Hej då! Hej då!